10 juni 2023. Kvällen innan så har Stockholm varit hårt drabbat av flera skjutningar där 3 personer sköts på olika platser. På lördagskvällen 10 juni vid klockan 6:12 så sker det en skottlossning i södra Stockholm. 18:13 får polisen larm om en pågående skottlossning i Farsta centrum. Vittnen berättar att flera personer hade blivit skjutna av en eller flera gärningsmän som använde automatvapen. Skottlossningen ska ha skett precis utanför in- och utgången till Farsta tunnelbana på Farsta torg och kaos har utbrutit då det var väldigt mycket människor på platsen vid tillfället. När polisen kommer till platsen hittar de direkt 2 svårt skottskadade personer liggande på marken nära intill varandra någon meter utanför ingången till tunnelbanan och bägge blöder kraftigt och får hjälp på platsen. Inom kort lokaliseras ytterligare 2 skottskadade personer på 2 olika närliggande platser till skottlossningen. Det är full kalabalik och platsen är kaosartad med hysteriska människor, massor av blod samt krossat glas. Efter skottlossningen lämnade de misstänkta gärningsmännen platsen i en stulen orange BMW. Polisen lyckades snabbt lokalisera bilen och inleda en jakt som slutade vid Järna trafikplats där båda gärningsmännen kunde gripas. Det var ovanligt snabbt för ett gripande efter en skjutning, men det beror på när de stack från platsen fick man omgående identiteten på flyktfordonet, en orange BMW. Då inleddes ett förföljande av polisen och de greps 3 mil ifrån Farsta i Järna där de togs på bar gärning. Enligt uppgift påträffar man ett automatvapen i fordonet. Det är förmodligen en av skyttarna som har hållit i det. Skriv i kommentarsfältet vad du tror ligger bakom detta och vad som har hänt och vad du tror är det bästa sättet eller sätten för att få bukt på problemet och vända på trenden med gängbrottslighet och brutala våldsdåd. Framförallt på öppen plats mitt i ett centrum, mitt på ljusa dagen. Vi har svårt att tro att någon vill att Sverige ska se ut som det gör idag. Vad ska vi göra? Bland dödsoffren i Farsta fanns Elias, 15 år, som avled omedelbart på platsen efter att enligt uppgifter har blivit skjuten i huvudet och i ryggen. En jämnårig vän till Elias ska också ha träffats och skadades lätt. En 43-årig man från Eskilstuna blev det andra dödsoffret i skjutningen när enligt uppgifter han träffades med minst 2 skott i magen. Han avled antingen direkt på platsen eller på sjukhuset samma dag. En kvinna i 60-årsåldern som skulle låsa upp sin cykel ett 30-tal meter bort träffades av en ricochet i benet, knät och fick lindriga skador. Man har enligt uppgifter hittat minst 21 stycken tomhylsor vid brottsplatsen. Så ett stort antal skott har avlossats på öppen gata där 2 dör och 2 till blev skottskadade. De misstänkta gärningsmännen identifierades som en 19-årig polsk medborgare skriven i Södertälje som har blivit dömd för att ha varit inblandad i förnedringsrån vid Älvsjö station. Den andra är en 19-årig man skriven i Haninge kommun. De greps efter en intensiv biljakt på E4 söderut och då hittades ett vapen i deras bil. Åklagaren begärde att de båda männen skulle häktas på sannolika skäl för bland annat mord, mordförsök, grovt vapenbrott och grovt hot mot tjänsteman. På tisdagen hölls häktningsförhandlingar vid Södertörns tingsrätt där de båda männen till slut häktades på sannolika skäl trots att de nekade till brott. Polisen meddelade att de var tämligen säkra på att de gripna männen var de rätta personerna bakom skjutningen. Men de uteslöt inte möjligheten att det kunde finnas andra inblandade. Det var oklart vilken relation de anhållna männen hade till de skjutna personerna. Och polis och åklagare valde att inte kommentera om någon av de skjutna var måltavlan.
Vi vet sedan tidigare att det pågår en blodröd konflikt mellan olika gäng och nätverk i Farstaområdet med omnejd. Det finns även konflikter mellan det närliggande och splittrade Älvsjönätverket samt den pågående konflikten mellan greken och kurdiska räven som har haft hela Stockholm som spelplan. Det har nu gått knappt en vecka sedan de fruktansvärda morden inträffade i Farsta centrum och polisens utredning befinner sig fortfarande i ett tidigt skede. Trots detta kan vi redan nu avslöja att det kommer framkomma detaljer som kommer att kasta ett helt annat ljus över händelserna och den tragiska dagen, samt varför den ägde rum. Det finns mer än vad som möter ögat vid första anblick. Polisen arbetar intensivt för att samla in bevis och vittnesmål som kan kasta nytt ljus över motivet bakom skottlossningen. Utredningsteamet försöker nysta upp trådarna som leder till gärningsmännen och deras relation till offren. Varför blev dessa människor måltavlor? Vilka faktorer ledde till denna fruktansvärda händelse? Det står klart att det finns aspekter i denna tragedi som ännu inte har kommit fram i offentligheten. Djupare undersökningar och analyser av övervakningskameror, teknisk bevisning och förhör med vittnen kommer förhoppningsvis att ge nycklar till att förstå vad som verkligen hände den ödesdigra dagen. Det kan vara så att de misstänkta gärningsmännen hade tidigare okända motiv eller att de var inblandade i en konflikt eller kriminell verksamhet som ännu inte kommit till ytan. Det är också möjligt att offren hade dolda kopplingar eller var inblandade i något som inte var uppenbart för allmänheten. Det finns många frågor som behöver besvaras för att få en fullständig bild av vad som verkligen hände den här ödesdigra dagen. Polisen är medveten om att det finns mer information att hämta och det kommer krävas noggrannhet och tålamod för att sätta samman pusselbitarna och avslöja sanningen bakom denna tragedi. Utredningen är fortfarande pågående och det kommer krävas omfattande resurser och expertis för att få klarhet i alla detaljer. Framförallt när man kommer kunna gå igenom de misstänkta gärningsmännens mobiltelefoner och annat så kommer nog flera detaljer att klargöras. Familjemedlemmar, vänner och samhället i stort sörjer offrens bortgång och hoppas på rättvisa för deras minnen. Polisen är fast besluten att göra allt som står i deras makt för att bringa sanningen i ljuset och se till att de ansvariga ställs inför rätta. Tror ni att de kommer lyckas med det? Det är viktigt att komma ihåg att polisens utredning fortfarande pågår. Men det finns detaljer som kommer komma fram i framtiden som kommer ge en mer komplett bild vad som hände den tragiska lördagen och varför. Kvällen innan lördagsmassakern vid 21:56 på fredagskvällen 9 juni 2023 inkom larm till polisen om en pågående skottlossning i Solna norr om Stockholm. På platsen hittade polisen en skottskadad man i 20-årsåldern i en lekpark och kort därefter hittades ytterligare en skottskadad man i ett bostadsområde i närheten. Polisen misstänker att de båda skadade männen är kopplade till samma skottlossning och skjutningen ska ha ägt rum omkring Tunvägen 25. Gärningsmannen ska enligt vittnen ha lämnat platsen på elsparkcykel i riktning mot Bagartorp. Närliggande lägenheter och balkonger träffades också av flera skott. 5 minuter senare, samma fredagkväll vid 22:01 kom in larm om skottlossning i Jobro i Haninge kommun söder om Stockholm. Mannen ska ha skjutits utanför Jobro centrum och fördes till sjukhus. Han överlevde mordförsöket. Så inom loppet av 20 timmar så skjuts 7 personer på olika platser i Stockholm. 2 utav dem dör. Stockholm har under de senaste 2 veckorna varit drabbat av våldsdåd. 9 personer har skjutits på 12 dagar. En 15-årig pojke och en 43-årig man har dött av sina skador. En annan 15-åring knivhöggs till döds i Älvsjö. Och dagen innan det kördes en 11-årig pojke ihjäl. Den misstänkta föraren är en känd gängkriminell från Märsta-nätverket. I slutet av maj sköts en 34-årig man ihjäl i Hagalund i Solna och samtidigt skadesköts en av mördarna och blev kvar på brottsplatsen. Hans kumpan tog ett vapen från sin liggande vän och sprang iväg från platsen och kastade automatvapnet i buskarna. Medan den skadeskjutna skytten låg kvar ensam några meter från den mördade mannen så kommer den mördade mannens vänner till platsen och börjar misshandla den skadeskjutna misstänkta skytten och mördaren.
Vad har du för känslor kring den brutala Farsta-skjutningen och det andra brutala våldet som har varit över hela Stockholm och Sverige i allmänhet? Skriv i kommentarsfältet, gilla den här videon och glöm inte att prenumerera på kanalen.